Hallå på er. Hopp. Jag ska gå ut här i ljuset. Idag blir det lite bilmäck tänkte jag. Jag har lite problem här med tändningslåset på den här. Om vi sätter i nyckeln här så kan man känna, det ser ju inte ni, men normalt sett när man vrider nyckeln så ska man känna hack här. Och man känner inte riktigt om hacken här. Och det är, jag kan ju säga när man startar bilen också så brukar man få vicka tillbaka nyckeln lite. För att radio, blinkers, lysen och allting ska fungera. Och det är startkontakten som är dålig. Så det tänker jag byta nu. Och det går relativt snabbt. Var la jag startkontakten nu då? Här har vi en startkontakt då. Sitter på baksidan. Den här sitter på baksidan av tändningslåset här inunder. Så vad jag ska göra nu, eftersom det är elektriska saker jag ska pilla med, så ska jag koppla bort minuspolen på batteriet. Det bör man göra av säkerhetsskäl. Dessutom så är det en sån här sprängkudde här som man inte vill råka utlösa. Och då är det jättebra att koppla bort batteriet också. När man grejer med krockkuddar så ska man ju plocka bort batteriet och vänta minst en halvtimme. När jag böt den här ratten så plockar jag bort batteriet och så väntar jag väl 45 minuter eller någonting innan jag ens försökte plocka bort krockkuddarna. För den måste ju bort innan man kan lyfta av ratten. Och där är det något lustigt. Du måste dra åt den ena bulten först när du monterar tillbaka den, så fungerar inte tutan och sådana där grejer. Men jag tänkte att vi ska koppla ifrån batteriet. Sen sitter det ju... jag vet inte om ni kan se det här nu. Vänta här så ska vi ta fram lampan. Jag har ju en sån här lampa. Och jag får den att fungera. Nu ska vi se. Så ser ni, här sitter det 3 torksbultar som ska lossas. Då lossar man dem. Sen lyfter man av den här övre kåpan här. Och sen lyfter man av den under. Och där måste man ju leka lite ur tändningslåset, eller över tändningslåset. Och så ska vi naturligtvis inte ha nyckeln i då. För det kommer ju inte gå. Så nu ska jag koppla ur batteriet. Och sen börjar vi skruva ett hur då. Så jag stänger av här. Ni vet säkert hur man kopplar bort ett batteri. Så syns vi alldeles strax. Så. Det är T25 här. Men av någon anledning så har T25 försvunnit ur min låda. Men jag tog en lite mindre bit här och kände på dem. Och de sitter ju inte så hårt som den här skruv. Så det verkar gå med den här. Så ska vi lossa dem här. Det är ju som sagt var T25 egentligen. Det här var svårt med att hålla kamera och det samtidigt. Hopp, nu ska vi se. Där borta ligger den. När ni ser det är en rätt så kort skruv. Ska vi se. Kan den stå kvar där mot två? Jag vet inte hur mycket ni ser där, men det... Det var 2. Och så är det 3. Så. Nu är de loss. Och då, sen är det viktigt att hålla ratten. Att den är någorlunda rak. För att då är det lättare att få den här. För den ska bara lyftas av. Och dras av här. Vilket aldrig är lätt. Nu ska vi se. Vi kan ju göra så här. Det skulle jag ju tänkt på.
vi sänker ner. Så ska vi se. Nu kanske det går lättare. Jag tittar vet du. Men nu, vad sitter han i nu då? Den ska bara vara och dra av. Nej, på den här sitter han med en gummi. Han sitter fast i ett gummi här. Oj. Det går ändå. Så. Här var det dammigt och jäkligt. Nu ska den här bara ner. Man ska ju leka en över själva tennislåset där som sagt. Vilket inte var jättelätt med en näve. Och sen plast också. Vilket inte alls är ömtåligt överhuvudtaget. Och sen måste den där vara upplåst kanske. Det måste han. Och så ska vi se. Jaha, så glider han över det igen. Ja. Oj, så. Så. Så, vad var det? Någon plastbit. En bricka och så. Intressant. Jaha, är det där den skruven ska sitta? Ja, då får vi se hur lätt det är att få den här sitta kvar som man ska. Som vore inte vara så himla dyr på skroten heller för det är så. Den ska ju gå in där. Här har vi startkontakten. Och den ska lossas där. Sitter också med Torx. Är det den jag har på här nu eller vad tror? Ja, det är det. Det här är en kontakt. Så den är bara att dra ur. Eller ska bara vara till att dra ur. Men så ska vi se. Om det kan vara så jävla lätt. Den har jag ju lagt den. Nu ska vi se. Den ska bara vara till att dra ur. Det är så han ska sitta ifall jag inte ser helt fel. Eller det finns många sådana där hål. Det är nog så han ska sitta. Eller på det hållet blir det ju. Han ska bara till att dra ur. Ja, eller var det så först? Man fick lov att ha nyckeln i läge 1 eller något sånt där. Om jag inte har helt fel kanske. Ja, jag har läst på om det här så att det är inte så. Men den här ser lite annorlunda ut än när jag har läst på. Men så ska vi se. Sånt är ju roligt alltså. Sånt är ju roligt. Nu så ska vi se. Det blir lite längre vid än vad jag trodde. När det blir så här. Och man kan ju se väldigt mycket. Det här. Jag vet att det var, för jag har läst på både boken och sett någon video på en annan bil med liknande. Att man skulle kunna sätta en skruvmejsel där och bända till, de kan ju fastna lite. Jag ska fixa en skruv. Så, nu har jag satt en skruvmejsel emellan här. Och lyckas bända ut han lite grann, men han verkar inte vilja komma av sig själv ändå. Får jag väl ta och leka lite med skruvmejseln till här då. Så, nu verkar det som. Så. Innan vi gör någonting nu så ska vi se så att det verkligen är rätt här nu. Han ska sitta. Så. Ja, det ser rätt ut. Det ser rätt ut. Här inne så ligger det liksom som kulor i lägen. Det här nyckeln går in. Ni ser att den kan vrida sådär. Och det ligger liksom som kulor som ska reagera olika på de här.
stiften så att säga. Så nu ska vi ta och koppla loss den här och skruva dit den nya, så ska vi se om det blir någon förbättring. Så ska vi ha den. Så. Och sen så ska vi ha vänta, ni fattar ju, jag skruvar bort där. Jag får använda bägge händerna här så jag ser. Kollar man lite här på den gamla så ser man ju att de här stiften är ju nästan brända ett par här. Visst, jag har ju suttit här sedan 99 för det är original. De här är ju blanka och fina. Så förhoppningsvis så ska ju detta hjälpa. Så ska den sitta ju. Så behöver jag bägge händerna för att skruva av. Det är kul jag så här. Jag har ju stativet här, men ifall det är i vägen så är väl inte det. Det vet inte jag. Då ska ju den här sitta. Så. Jag är väl mycket i vägen för er nu antagligen. Jag skulle egentligen vilja ha en närmare där, men jag kan inte. Oj. Det där gick ju inte vägen. Det där gick ju inte vägen. Så. Nu håller jag på att dra åt här. Det var lättare med två händer att hålla i den och dra åt. Men så ska vi se. Ni är nog rätt så inzoomade där nu också. Den är redigt åtdragen. Det är den här som ska dras lite, tycker jag det verkar som. Den sitter lite smådumt den. Ska vi... så. Och nu ska det bara vara till att peta tillbaka den här. Så. Och nu monterar vi tillbaka skydd och det. I motsatt ordning så jag tog bort att. Oj. Den är väldigt inzoomad där. Det här leder bara som det känns. Ja, men jag monterar tillbaka det i motsatt ordning så tar vi och testar sen. Hopp. Har vi en sak kvar att göra här innan vi ska testa. Och det är att lägga på den här minuskabeln här på batteriet. Så. Och så ska vi dra åt här. Här var det dåligt ljud. Ja, det var ju meningen att jag skulle besikta den här för någon vecka sedan. Men jag har skjutit upp det på grund av det här. För jag var lite orolig att de kunde ge anmärkning på det. Samma sak har jag ett dåligt däck på den här sidan som jag har beställt idag som verkstaden ska fixa på fredag. Ja, det är himla bra vad lägena kändes på det. Nu så ska vi se här. Där någonstans brukar jag ha ratten. Det är lite så. Nu så ska vi se. Jag ska öppna dörren lite.
så man inte blir instängd i avgaser. Så ska vi provstarta här nu. Så ska vi se ifall allt det här. Ja, allting hoppar igång här och lyser. Förut så fick man vicka och man kände hur nyckeln fjädrade tillbaka där nu. Så ska ni komma ihåg. Så ska ni ju komma ihåg att har ni haft batteriet frånkopplat i en bil så här och slå på radion, så måste ni slå in koden. Och den har ni uppskriven någonstans. Annars har ni ingen radio. Så är det. Annat jag har gjort på den här bilen. Jag har fixat farthållaren. Nu behöver jag ha lampan igen. Den har jag där borta. Och det är... Om ni ser på kopplingspedalen så ser ni att det sitter kontaktstycke här med en grön kontakt på här. Den ser lysa på här nu. Som gömmer så här. Den vita här kolven och vad nu vill säga byter jag ut. För det är en kopplingspedalsgivare. Och är det fel på den så fungerar inte farthållaren. Den fick jag ju upp som felkod i datorn. Så den visste jag ju att det var den. Den här får man ju ingen felkod på. Men. Nej, annars har jag väl inte gjort så mycket med bilen. Skulle behöva tvätta den. Och städuan invändigt. Det här har jag ju stött mig på ända sedan jag köpte den för 10 år sedan, att det är språket här. Sen är frågan, vad ska jag sy igen något med? Eller ska jag fixa ett annat säte? Ett tag var jag inne på att byta till svart skinn i den. Men de andra sätena är ju bra. Grejen är det ju krockkudde här i också. Eller airbag. Så jag vet inte ifall man kan sy med vilken tråd som helst eller hur man ska göra. Det har inte jag en himla aning om. Men. Oj. Nej, men nu har ni fått vara med när jag har bytt den startkontakten. Och så måste ni ju naturligtvis ställa om klockan igen. För när ni tar bort det blir väl väldigt med också. När ni tar bort batteriet så tar ni också bort radiokoden, klocka och allt sånt här. Och ni nollställer väl trippmäten också här för mig. Så att det är så. Nej, det är en liten bilvideo idag. Då blir Niklas där på Tarvagård glad. Han älskar såna här bilmeck och grejer. Har jag förstått på dina videos där. Det här var ju relativt lätt meck. Och den där sensorn ner var relativt lätt. Den var ju rätt så dyr, ifall man får säga det själv, 500 spänn. Men sen håller han ju rätt så länge. Samma sak, den här kostar väl runt 600, den här startkontakten. Jag menar, det är inte så illa avancerad grej så. Men visst, har den här hållit i 20 år så får man lägga 600 spänn för 20 år så är det inte så farligt. Däremot så vet jag att de där kopplingssensorerna kan vara riktigt jäkliga. Att jag har ju hört om sådana där det har hållit i 15 år i sträck liksom, utan att behöva byta och sen hålla 15 år till. Sen finns det de som har fått byta varannat år ungefär. Och det har väl lite med kvalitet att göra kanske. Startkontrakten köpte jag ju på Lilja, så här Volvo-handlaren. Original. Kopplingspedalsgivaren köpte jag ju på V-Parts. Men den ser precis likadan ut som original och ja, verkar ju fungera. De finns ju begagnade på skrotar och sånt också, men den kopplingspedalsgivaren hade inte jag köpt begagnad. Med tanke på att jag vet hur illa de kan vara. Samma sak, startkontraktet skulle jag inte ens drömma om att köpa begagnad. Så är det. Nej, det var en
En liten kort video tror jag. Får se när jag redigerar. Med BMX som sagt. Så får vi se vilket vi gör nästa gång. Vi har hunnit med lite men jag inte har laddat upp. Vi har ju verkat ko. Vi har ju haft Erik här då. Han som var med i Bonde söker fru där. Verkar ju ko åt oss. Sen har vi ju... pappa har ju börjat plöja. Majsen inte hackade. För jag har inte hängt plast på väggarna i silon än. Jag får göra det imorgon. Nästan alla här omkring har väl hackat färdigt majs. Jag ska slå tredje skörd. Pappa har börjat plöja som sagt. Djuren ska börja in nu ju. Vi har plockat in några. Korna är ju installade nu. För beterna höll inte längre. De återhämtar sig inte så att vi stallade in då. Där i typ 2 oktober eller någonting, så det är inte så många dagar. Men de har ju gått ute sedan april. Så det får vara acceptabelt. Nej, nu får vi se att den här går igenom besiktningen nästa fredag då. Med ett nytt däck där sen också. Hoppas vi på det. Så ska jag göra service på den efteråt tänkte jag. Om hon går igenom. Kanske det blir en video på det. Nej, nu ska jag som sagt vara in och redigera den här videon. Fixa lite käk. Eventuellt kolla på Bonde söker fru. Jag är inte helt säker på att jag ska kolla på återkväll. Vi får se. Och ja, ses vi nästa gång hörni. Ni får prenumerera, gilla, kommentera. Så ses vi nästa gång hörni. Här.